Jag bara slängde ner lite grann här. Alltså. Jag var i hörnan för Ingemar Johansson, Lennart Risberg, Floyd Pettersson. Och där fick man ju höra då hur de coachade. I ringhörnan började jag. Floyd mötte Santia Monti. Jag kan ha varit 17-18 år. På den tiden så måste man ha, var man ju spottkoppsnisse. Man skulle upp med hatchlåda, vatten och så i lådan och hatcha. För det var ju lädersula på en pressändning. Öronen var som elefantöron. Jag lyssnade på allt och snappade upp. Det här är Paolo. Det är George. Issam och Sultan. Och här har vi Söder Stempsey. Lennart Risberg var en mycket god vän. Kom ofta upp och ville ta en fika och snacka. Ja, en härlig kille. Jag stod i hans hörna. Här, när han blev utslagen av Bob Olsson. Och då var ju Walter Bimstein, catmanen, med också. Jag tar sekundväskan och ska öppna den. Och jag öppnar den lådan och Walter Bimstein skriker, don't touch it! Och jag höll ju på att göra i brallan, så att, det vågar jag ju inte. Men det väckte mitt intresse för vad hade han i den lilla väskan. Och nu har jag en egen liten väska. Det här är Mille Wallsäter, min tränare från början. Alla proffsgaler som var i Stockholm så var man en spottkoppsnisse. För Mille Wallsäter var en gammal kompis med Edwin Ahlqvist, och det var Ahlqvist som arrangerade de flesta galerna här. Där står Edwin Ahlqvist. I 1958 så dog min pappa, och då hade jag två bröder och en syster som bara var ett år. Och då bestämde jag mig, jag var 15 år, så jag skiter i skolan, jag ska börja jobba. Gå bak och börja jobba. Jag har lärt mig oerhört mycket under de här åren. Det är min skola. Jag klättrar på stegen inom boxningen. Sen får du kalla dig professor eller vad som helst. Jag är också professor. Jag brukar säga att för att kunna bli en boxare, bra boxare, så tar det 10 år. För att bli en bra tränare så tar det 20 år. Det fattas alltid explosivitet, blicken fattas alltid, slagen. Du kan vara på 100, du har fortfarande mer att ge. Här är bra. Hur bra man är, så är man aldrig fullärd. Bra sagt. För den dagen du säger att du kan allt, då ska du sluta. Ja, exakt. Det är så. Det är hela tiden. Man bara blir bättre och bättre. Det är så, kurs. Jag lär mig fortfarande saker hela tiden. Och man måste vara lyhörd och inte sätta på sig skygglapparna. Och här, jag kör mitt race. Det går inte. Det tar 20 år. För att man måste kunna läsa av människan. Bra, du har explosiviteten. Det är alldeles för mycket, du ska göra det, du ska göra det. Man ska se, det bästa man kan göra när det är någon som ska börja boxas, det är att släppa upp dem i ringen och se vad de presterar där. För det undermedvetna vinner alltid över det medvetna. Så när du blir träffad, det är de grejerna man ska hitta. Du har lite sugare Leonard i det, med överkroppen. Tack så mycket, coach. För du är svår att träffa. Tack så mycket. Ja, det är en fördel. Du har gjort ett bra jobb idag. Tack så mycket. Det är i alla fall tack för dig och Torsten. Hej då. En del måste man lugna ner. Ta det lugnt. Här kan jag vara lite hårdare. Där måste jag vara lite mjuk. Man ska vara lyhörd, för det kan vara bara en obetydlig sak som betyder så mycket. Man måste ner med fötterna i skiten och vara med. Och leva med. En, två!
gömmer oss. Ja, det är bra. Ni är underbara, ni vet att vi inte ner vår ingenting. Här, titta här, VBC. Jag tar den titeln. Jag fick den här av Mikaela när hon var i Vegas. Hon finns med på damernas. På damernas. Vad kul, vad kul. Fan vad roligt. Ja, det är en höjdare. Jag tog över Mikaela Laurén här. Jag har kört med henne tidigare också, men när jag tog över henne här. På 80-talet där, så när tjejerna började boxas. Så tyckte jag, nej, men det är blåtiror på tjejer, nej, det ska vi till mascara istället. När tjejmatchen kom, då började folk fnissa och skratta, för de vill ju se boxning. Jag har vänt helt nu. De är tuffa tjejerna. Tuffa så in i den. Idag tycker jag älskar att de boxar. Så tjejerna har lärt mig mycket. Han var inte blyg, han talade om vem man var. Jag säger som Börje Dorsch, det ska finnas boxning. På dagis, i skolan och på ålderdomshemmet och framförallt i riksdagen. Bättre med knäckta näsor än knäckta självförtroenden.